Ett tredje guld. De är blyga där borta, gänget. Och jag har inte så stora röstresurser. Jaha hörni, välkomna till prisutdelning efter dagens tävlingar. Tycker vi har haft en dag med spännande tävlingar, särskjutningar i både bana och precisionen och i fältskyntet. Vilket ju visar att det har varit strid på kniven och kamp. Vi har haft rätt så bra förhållande till våra vädergudar idag och vi har beställt regn nu i natt. Det ska sluta klockan 6 imorgon och så börjar vi fältskyttet imorgon klockan 7, så vi får se om vår plan håller. Ska vi gå över till prisutdelningen, men vi ska låta Per Anders komma till tals först. Ja, jag skulle lite jävig i detta fallet, men jag skulle verkligen vilja tacka alla skyttar och arrangörer för en bra genomförd dag. Hoppas på att det som Sven-Olof säger slutar regna i natt eller på morgonkvisten, så vi får lika bra väder imorgon. Så kör vi väl igång. Då har vi bestämt att vi börjar med prisutdelningen på juniorernas tävling för dagen. Trea och bronsmedaljör då, Hugo Ambersley, Luleå. Alexander Johansson, Mjölby. Svensson.
Nils Anders. Det kan ju bara vara grabben, eller hur? Pojken är en väldigt välbekant Per Anders, det är hans son. Ja, det var som John Åke sa, mina adapter dessa. Min lille skitunge där nere där. Titta hit. Får du smila upp här? Vi hyllar även juniorlaget. De blev bra! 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 Då går vi över till precision damer. Trea. Och bronsmedaljör. Jenny Thomsson, Johannishus. Köpings pistolskytteförening. Anna-Karin Bonander Lind, Mona Rundqvist. Hej
Fria Förbundet. Vi övergår då till precisionsmomentet för veteran yngre. Trea och bronsmedaljör. Ove Granberg, Eskilstuna. Han är tydligen inte här, men vi har en stand-in som får ta hans medalj så länge. Ja, så. Och hälsa han och gratulera. Ja. Tvåa silvermedaljör, Sören Rehn, Tidaholm. Etta guldmedaljör Lennart Renström, Stockholmspolisen. Eskilstuna pistolskytteklubb, Ove Granberg, Conny Svärd.
Du menar att jag är det? Etta guldmedaljörer, Stockholmspolisens skytteförening, Lennart Renström, Björn Hellström. Veteranlagen i samma sak. Veteranlagen är 80. Ja, då har vi för medaljörerna. De blev bra! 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 Sören Josefsson, Mats Granström. Thank you.
detta guldmedaljörer. Lidköpings pistolskytteförening. Anders Grimling, Christian Johansson, Lennart Gustafsson. De hade tre borta på laget. I laget alltså? Tio borta på laget. Tre borta på laget. Så det tillfället, vi har ju haft en kille som har sprungit runt med lite lampa här och någon som har C57 är välkommen och har lite lyser med sig hem. Spännande tävlingar imorgon också. Välkomna, tack för idag.